Ja, det är jul. Det blir en speciell jul, som vi har sagt väldigt länge att skulle komma att bli. Och de flesta känner väl på sig att ja, den här julen blir inte som andra. Och det är från det stora till det lilla naturligtvis, men det är mest de här stora geopolitiska utvecklingsförloppen som tar fokus. Och det kommer att bli värre. De närmsta veckorna kommer att vara otroligt dramatiska. Och vi kan säga så här att röstlängder, det är någonting som fler faktiskt borde fundera på innebörden av. Det är viktigt. Det är alltså den 23 i 12 2020. Och då är det dags för ett julonsdagsmys, minsann. Ja, och först och främst vill jag tacka alla som tittar på de här klippen och som hjälper till och ser till att deras vänner och bekanta prenumererar på YouTube-kanalen. Stödjer oss på Swish och Patreon är vi jätteglada och tacksamma för, samt att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och sen har vi den nya tjänsten Telegram med i det här, som är en liten ljuspunkt också ytterligare. Och det här går naturligtvis jättebra nu. Det har aldrig gått så bra, och faktiskt det är helt otroligt vad duktiga ni är. Verkligen. Och vi kan väl säga så här. Det har kommit så långt i USA nu med utvecklingen när det gäller det här, vad det här handlar om, och att det här handlar om en insats mot den djupa staten, eller då som Donald Trump brukar uttrycka saken, drain the swamp. Och det är någonting som sker i Kina och i Ryssland också. De har samma entitet, samma djupa stat. Men nu börjar det komma fram att efter då ett antal veckor eller månader, så har man ju då sagt att det är Kina som utgör det stora hotet mot den amerikanska demokratin. Och har man väl lyckats ena folk rätt bra kring det där, det kan ju alla förstå liksom, att de här Biden-insatserna att sitta i de här olika bolagskonstellationerna med delar av Kinesiska kommunistiska partiet. Det är väl inte så där jättehundra kanske då. Men nu börjar man kristallisera ut det här också. Och poängtera då att det är den djupa staten i Kina. Och följaktligen så leder ju det då till att då har ju Kina som sådant också ett internt problem. Och de delar det problemet således med USA och Ryssland, ska vi tillägga också då. Vilket vi som enda kanal på jorden har poängterat i 5 evigheter, känns det som ibland. Men nu är det jul, och nu ska det här bli en riktigt rolig jul. Precis som jag sagt, att det kommer att bli otroligt omvälvande. Och hur kan man vara så kaxig då som undertecknar det i de här sammanhangen? Jo, för då är det väl så här någonstans. Det här med röstlängder har alltid varit en intressant fråga. Och det är ju så att säga en grej som är lite fundamenta i de här omröstningssammanhangen. Det vill ju till att inte folk kan stoppa in väljare eller ta bort väljare lite godtyckligt. Då kommer ju själva röstningsprocessen blir helt förfelad, om det är någon med, så att säga, ja, enskilt intresse, eller om det är ett enskilt intresse som gör det här då. Så det går naturligtvis inte. Och man kan väl säga att Donald Trump, han måste ha varit på den bollen väldigt, väldigt tidigt, till och med en bra lång stund innan han ens talade om att han tänkte försöka bli president. Så har han förstått det här med röstlängder. Och det innebär ju att hans planeringshorisont
naturligtvis inkluderar valen. Om man nu har tänkt sig en dubbel mandatperiod här, så måste det här, det som sker nu, ha så att säga fått sin bäring på den medvetenhet han har haft om betydelsen av kontrollen över röstlängderna. Så är det också. Och ja, det är väl uppenbart då att det här är så djupt och så stort att det måste spela ut, så det går alltså inte att få fast någon för valbrott om man, eller brott mot vallagarna eller då någon allmän högmålsbrottslighet då mot riket eller landet, med mindre än att brottet är fullbordat då, så i de här sammanhangen i alla fall. Och men då å andra sidan så kan man ju säga så här, om man då har varit och röstat två gånger själv då, åker fast för det, då kunde man få ganska kännbara fängelsestraff 2013 redan. Och det kan vi väl säga, men den här typen av så att säga påföljder som kommer mätas ut i de här sammanhangen, det räcker inte med några års fängelse så att säga. Det kommer vara betydligt mer. Och när man tittar då till antalet röstberättigade i USA och att Donald Trump faktiskt fick 74 miljoner trots att det var ett antal som så att säga glitchades bort eller glitchades över till Biden, så kan man säga så här att Joe Biden, han är den överlägset mest populära presidenten i amerikansk historia. Mm. Och sen kan man ta då och korstabulera fram då en rad olika sådana här mätvärden på den här verksamheten som Joe Biden har bedrivit från sin källare, och den har mest bestått av då att han har figurerat i mediala sammanhang eftersom han har gjort så att säga affärer med Kina genom sin son Hunter, som också då figurerar i mediala sammanhang i kanske inte så där väldigt starkt smickrande sammanhang, helt enkelt. Det är vad det är liksom. Och grundat på det så får han alltså flest röster av alla amerikanska presidenter i historien, och dessutom så att säga procentuellt, eller den största percentilen också. Det är fantastisk insats av Joe Biden. Och ja, jag är väl inte så säker på att Kamala Harris har sagt upp sin senatsplats ännu. Men ja, som sagt, som vi har sagt, Donald Trump kommer alltså inte att ge sig. Och dessutom är det ju, som vi har sagt också 100 miljoner gånger, så att vi förespråkar liksom inte det här militära alternativet. Det har vi sagt. Vi tycker att det här med den rättsliga vägen är att föredra. Och det tycker tydligen Steve Bannon också att det är. Och det är väl egentligen inte så mycket att orda om och hur den här banan ser ut så att säga. Och i någon form av rättslig mening i alla fall då, så handlar det ju om trots allt då att det finns ju ett antal republikanska guvernörer som faktiskt inte håller streck enligt vad de borde. Och då är det ju liksom lite sådär halvtveksamt om man ska ta sig det militära alternativet så ur ett opinionsbildningsperspektiv. Men blir man nödd och tvungen, så naturligtvis så är det ju så. Och det har väl det, så att säga, som option betraktat, så har ju det funnits hela tiden alltså. Men det är ju absolut ingenting som sagt, ja, går det inte så går det ju inte på något annat vis. Men ja, ännu så länge så finns det möjligheter att så att säga driva det här den rättsliga vägen. Och ja, vad ska vi säga om det? Det handlar ju naturligtvis om att exponera det här valfusket ordentligt då, och då blir det ju brott mot vallagarna och så vidare i de här sammanhangen. Och när det är så att säga uppdagat och bevisningen är godkänd i en rättslig instans, då är det ju som det är för de här elektorerna. Helt enkelt. Men vi får som sagt följa det här och det blir mycket spännande. Men man får väl ha som utgångspunkt då att det här kan alltså inte ske utan att Donald Trump har
så att säga, hållit i dirigent, eller motsvarande hans stab då, eller strategidetaljen, avdelningen då, har hållit i den här planeringen. Det här är ingenting som bara någon har kommit på häromdagen alltså. Det finns ju liksom inte en sportmössa på det alltså. Inte ens en tomteluva. Och många skriker ju om de här hemska häktningarna och så vidare och så där. Och ja, vad ska vi säga? Det är väl möjligt i någon mån någon gång. Men som sagt, det är knappast tillrådligt. Det är ju sånt som bara ger vatten på kvarn för den djupa staten då, så att säga. Det kommer ju heta direkt att han överskrider sina befogenheter. Här hemma är det ju, ja, vad ska vi säga? Det är vad det är. Och det är pinsamt. Och det är jul. Och det är mycket som pekar in på Sverige allt mer. Det kommer att bli en jul att minnas här. Och som sagt, man försöker vråla på med den här covid-10-historien då. Och i USA har man då fått hela sjukhus med personal då säga nej till vaccinering då, eller de gjort själva rättare sagt. Och någonstans är det väl så att det är väl rimligt att medicinsk personal åtminstone har en högre utbildningsståndpunkt än människor i allmänhet, va? Och när de börjar säga nej, så kan vi väl säga att då är det väl som det är då helt enkelt. Vi kan se i USA vidare då att Tulsi Gabbard kliver fram igen då. Och ska det gjutas olja på vågorna, så har vi sagt förr. Det är som sagt inget dåligt alternativ, men man måste ta bort såväl korrumperade demokrater som korrumperade republikaner. Det måste man göra. Annars blir det här kalanka alltså. Och den djupa staten i Kina är alltså den part som har varit på och infiltrerat, säger man då nu från amerikanskt håll, eller Kina då, om de inte har kommit riktigt så långt. Och ja, jag vill säga Hollywood-etablissemanget, men Washington-etablissemanget är ju vad det är. Det är tämligen korrumperat naturligtvis, och kopplingarna till den djupa staten i Kina är naturligtvis allt annat än obetydliga. Och ja, det är ju som en liten julbetraktelse det här då, kan man säga. Och i Wuhan då, så har man kör man fullt party nu helt enkelt. Där det biter inte de här coronavirusen särskilt bra längre, verkar som. Och ja, men här i Sverige går kärlen djupt mer än på ett sätt. Just nu är det ju inte så mycket kärle kanske på alla håll, men i alla fall då. Och Facebook och Google, de teamar ihop sig inför de här, ja, så att säga, marknadsriggningsanklagelserna angående annonser. Och vad kan man säga så här också, det är väl inte helt otroligt att temat metadatainsamling kommer upp i den delen, om man säger som så. Det ligger väl i farans riktning. Och naturligtvis, de går mot amerikanska myndigheter då, alltså delstater, och det kommer man inte vinna då naturligtvis, för de har mycket mer muskler finansiellt. Det är bara så. Och men det kan ju inte, om de förlorar i en rättegång, så är det ju inte precis som att man, om man hyllar kapitalismen, kan gå och beklaga sig över det här. Det går ju inte. Så visst, det är naturligtvis ett utmärkt sätt att förstatliga dem där. Det är det ju. Man tar helt enkelt över dem när de inte kan betala för sig sen. Och det här med vad internetjättarna gör och inte gör, det håller ju på att bli en, alltså säga, mer allmän angelägenhet. Och man, även i ryska medier, börjar man ju då säga att man bör ju faktiskt ålägga plattformarna utgivaransvar. Ja, det kan man ju säga. Och det blir ju jobbigt för dem i så fall. Det blir det ju, helt säkert.
Vi kan väl säga att när evangelisterna börjar komma in i bilden i de här sammanhangen, så ja, då är det lite som det är också. Det är ju så att religionen kommer ju gå den väg den gör. Och ja, vad det leder till, det kommer ju alla bli varse så småningom. Men just nu är det inte läge att föra fram det budskapet riktigt på det viset. Utan just nu gäller det att, speciellt så här i juletider då, att föra fram det kristna budskapet då, för att ena folk. Sen kan man börja prata om Athanasius och de här grejerna och synoden i Nicea 325 efter Kristus. Och Bibeln ligger på ett sängbord någonstans, inte långt härifrån. Och man kan säga så här, att där från så att säga kristendomens godkännande av Konstantin 313 efter Kristus, så kan man väl säga att från det datumet i alla fall, visst var syftet klart med vad kristendomen skulle användas till för någonting. Det var helt säkert, för då godkände alltså Konstantin den store kristendomen då, som den var olaglig innan där. Och sen så tog det ett decennium lite drygt där, fram till 325 efter Kristus. Då hade man en mycket berömd synod då i Nicea. Och det kan ni se, alltså sviterna av den rackaren då, det kan ni se i psalmböcker och biblar och sådana grejer. Det står den nicianska trosbekännelsen till exempel, den här rör därifrån. Man gjorde också en del andra hus vid det här tillfället. Man tog bort en massa evangelier där. Och ja, man kan väl säga så här, de evangelierna var ju inte de evangelierna som missgynnade. Eller rättare sagt så här, det var de evangelier som gjorde att maktutövningen skulle bli svårare. I samband med den här historien då, så pågick något innan då, kan man säga. Då pågick något som heter arianska krigen, och en individ som heter Arius där, som hade en idé om att Jesus var då, vi är väldigt juliga här nu. Det är därför som, ja. Men i alla fall, Jesus var då en del i skapelsen som alla andra människor. Men så var det inte mycket mer liksom. Allt är rätt. Ja, Gud är allt. Och så vidare, det här med ordet. Och det här, det är ju så att säga en liten semantisk lek, det där Johannes evangeliet. Och inte bara det evangeliet, ska vi tillägga. Hur som helst, kan man läsa Bibeln och se vad de faktiskt skriver, då är det liksom ganska, det är speciellt när man tänker sig hur fan blev det här nu då. Sen är det naturligtvis den där omgjord och så att säga, ja, förvanskad i önskad riktning då. Ett utredningsdirektiv där helt enkelt. Och samma sak med psalmboken, med den här Frostenson som har varit i farten med den. Det är naturligtvis exakt samma politiska uppsåt bakom den verksamheten. Och hur som helst då, den här Athanasius därefter 325 efter Kristus, då förbjöd man dessutom då, initierade, då förbjöd man den här arianismen som hävdade då liksom att alla människor var lika, så också Jesus liksom. Men det här var inget för, och det där var inte, den var inte särskilt bra som styrverktyg då, kristendomen, än, för det var ju det den skulle användas till uppenbarligen. Och redan då, det stod ju liksom glasklart då. Och det vart ju inte bättre med Athanasius vid spakarna på det sättet. För han införde ju den heliga trefaldigheten och såna här grejer också. Det var helt enkelt en rätt så, man landsförvisad fem gånger. Han var rätt så manipulativ, förefaller det som, i det här. Hur som helst då, så nu måste man samla det här under den kristna julen här, va? Nu har folk tid att sitta och tänka och lyssna och tänka efter och så vidare och sådär, och vackert så. Men sen måste man gå vidare i det här och så att säga sätta saker i kontext och ur rätt perspektiv. Det är viktigt nu alltså. Och ja, det är lite små, man känns som Arne Weise när man sitter här helt enkelt. Pratar om Jesus och gamla bibliska historier och så vidare. Och ja, nu av en händelse då, så närmar sig Donald Trump någon sån här televangelist då. Och de där är ju liksom lite sådär
Frikyrkorna är som sagt rätt så rejäla penningtvättare kan man säga. Över hela jorden dessutom. Så det är inte liksom någon sån här lokal moralisk åkomma på sina ställen. Utan det är vad det är, va, det här med... Det, ja, de här församlingarna, de brukar ju vara lite, så där, lite hit och dit, de moraliska. Det har kommit sig tagits uttryck flera gånger i svenska rättshistorien också då. Men i alla fall då, så här hemma har vi då kommit till den punkten nu när... Som man säger, det är lite Rubicon-punkt också, fast på andra hållet. Och nu är alltså den djupa staten och opinionsbildningsinsatserna då, som de gör... De är alltså tvungna att börja backa nu och det blir liksom jättetokigt här. Det blir jättemärkligt. Ann Linde får då liksom i Expressen en rubrik då på en artikel som att danskar ska inte åka över och turista och ha trevligt. Det kan man ju säga, det låter ju lite missundsamt, lite lätt. Åtminstone några människor som läser den här artikeln kommer att tycka att det var en småaktig jävel alltså. Man kan säga så här, det här är inte förtroendeskapande för Ann Linde. Och det är man medveten om, det är helt säkert. Och dessutom så sa han ju att det var ju ingen del där med engelsmän, det var inte så konstigt, och viruset finns redan i Sverige. Ja, säger vi då, det var ju som det var då. Men ja... Det är en annan fråga nu här. Man har gjort en, så att säga, spelväxling och man har tvingats göra en spelväxling i det här. Och varför har man tvingats till det? Jo, det kommer vi fram till lite senare. När det gäller då om William Barr har varit en skitstövel i olika sammanhang, så är det naturligtvis på samma våglängd, eller vad man ska säga, samma bärvåg i den delen, att Donald Trump, om han hade koll på röstlängderna, för det är det här handlar om till syvende och sist. Om inte Donald Trump har haft koll på röstlängderna, då hade det här blivit tokigt. Det är helt säkert, det är alldeles säkert. Och det har ju alltså röstat mer människor än vad det möjligen kan ha gjort i verkligheten alltså. Och det är ju lite så här halv svårt alltså. Det figurerar lite olika siffror på hur mycket det där. Men man säger så här, om nu då Joe Biden fick över 80, så finns det uppgifter på att han aldrig kunnat få mer än 66,4. När Donald Trump fick 74, med hänsyn taget till valdeltagandet då och de möjliga röstande. Och det här är ju alltså, det är vanligt statistisk analys, och det här går ju att göra sådana här korstabuleringar i all oändlighet, och man kan ju då så att säga visa och göra trovärdigt, eller så att säga med statistiskt sätt säkerställa att det här kan ju inte ha hänt, helt enkelt. Det är helt omöjligt. Helt omöjligt. Och sen kan man inte ha så många distrikt som har haft över 100% valdeltagande. Det är helt oseriöst alltså. Helt oseriöst det. Men som sagt, när det gäller då den här med William Barr, så är det så att alltså han finns ju med i ekvationen långsiktigt i det här. Det här är planerat. Det är möjligt att man inte kan exakt peka på vilken, så att säga, del i det här som är vad. Det kan man ju säga så här. Det är väl inte helt givet i alla lägen, men så mycket kan man ju säga att han ska utse någon special counsel, ja visst, det kan han göra, men samtidigt så Durham har fått extra befogenheter att släppa hemligstämplat material, och man ska ha riktigt, riktigt, riktigt klart för sig en sån här jul att alla paket är inte vad man tror att de är. Innehåller alltså. Så att vidga i de här sammanhangen, det är... Man kör nog så brett man kan, helt enkelt. Man har liksom inte spart undan någonting på det viset. Alltså man har reserver fördelade. Alltså.
avdelade. Men helt säkert är att man är nog inte pigg på att ta några nya grepp som man inte har en stående planering för. Det är nog lite vidlyftigt helt enkelt. Och det handlar om opinionen som vanligt. Det är det. Har man den med sig, allt går hem. Har man den emot sig, går ingenting hem. Så enkelt är det. Och ja, vi är ju där vi är därför att vi har varit som vi har varit. Det ska vi tänka på speciellt som svenskar. En sån här jul, det är tid för eftertanke nu. Det är tid för att ta obekväma julaftonsdiskussioner vid julbordet. Alla vet att det här har alla förutsättningar att bli en färgstark jul ur det perspektivet. Faktiskt, det är ju helt otroligt. Ja, det är väl lite speciellt med de här övervakningshistorierna som nu kryper fram. Och det har ju trots allt funnits en telekominfrastruktur till allt det här. Och ja, varför gör det så mycket väsen av det här nu? I Kina till exempel då. För Kinas koppling till djupa staten, de finns ju definitivt. I alla fall en del av Kina som är den djupa staten där. Men här är det någon som har tänkt också. Det här har tänkts långsiktigt och det här har planerats långsiktigt helt säkert. Det här har man inte skjutit från höften. Det finns inte en möjlighet att kunna nå de här samordningseffekterna som är nu. Om inte det här har planerats under lång tid. Det är inte ens nära faktiskt. Och då kan vi väl tänka oss då sådär att när de försöker sprida skräck medierna, det har de ju gjort hela tiden, men nu börjar de förbacka här. Här har det ju så att säga skräckporren har ju börjat svikta nu sista dygnet, eller senaste dygnet ska vi säga så här. Och det blir liksom inte riktigt trovärdigt överhuvudtaget. Samtidigt som det händer då så börjar man tala om då för, och det är ju fantastiskt välvilligt gjort, att amerikanska flygvapnet testar faktiskt drönarvapen, alltså motverkande vapen. Och det är inte någonting mindre än mikrovågsvapen i Afrika då de håller på med det där. Ja. Mikrovågor, ja. Som sagt. Det är ju inte utan att man får intrycket av att det skulle kunna användas i andra sammanhang, vill jag på säga. Kommunikationssammanhang. Och ja, det är naturligtvis anfört som ett militärt hot varför man gör det. Det känns ju som att man skulle kunna vilja ge en signal om något annat också, att mikrovågor faktiskt kan användas i något sammanhang. Kan man skjuta ner drönare med mikrovågor? Då är det nog rätt säkert att man kan göra annat med mikrovågor också. Det är helt säkert faktiskt. Men som sagt, nu är det faktiskt tomteluva på. Tomtar på loftet, alltså inte bara foliehatt då. Och sen har vi det här med offentligheten och vi har de här röstlängderna och vi har de sociala skyddsnäten i samhället som har funnits och som har varit en ren bluff till stora delar. Och för att tydliggöra det här kan man säga att i USA så har man då i de här sociala försäkringsnät eller skyddsnäten då, så har man alltså 6 miljoner aktiva personer som är över 112 år gamla. Och om det var 40 eller 60 som det fanns på hela jordklotet. Men det är lite fel. Det är ungefär de nivåerna vi pratar om. Det är liksom det här med röstskojerit och det här, det är liksom samma sak. Och vi vet ju alla att Sverige är ju då en väldigt humanitär stormakt och vi är väldigt bidragsvänliga, och i de här bidragstagande länderna så är det alltid samma nyttotagande enskilda part då
som kommer in och tar hand om telekominfrastruktur och de här grejerna. Och så är det och så har det alltid varit, men så ska det inte förbli. Det är det som är skillnaden. Och den här julen kommer vara en, så att säga, brytpunkt eller en vattendelare. En växling helt enkelt. Och ja, man kan väl tycka att James Bond börjar komma tillbaka. Det är många saker som kommer tillbaka så här nu. Det cirkulerar liksom, så kommer de här igen. Du har det här Sydpolen med drottning Mauds land till exempel. Den kommer tillbaka. James Bond kommer tillbaka hela tiden också. Och de här James Bond-filmerna är ju alltså, som vi har visat på den här föreläsningen, den här James Bond-personen då, han har ju liksom funnits, eller rättare sagt, det har funnits en förlaga till honom då. Och nu ska alltså, ja, det är en franchise då, den här filmgrejen med James Bond då, lägger i något form av franchisebolag i Metro Goldwyn Mayer där. Och ja, nu ska det säljas. Så man kan väl tänka sig, utan allt för livlig fantasi, att själva efterspel eller epilogen på James Bond och hans verksamhet inom MI6, den kan nog tänkas bli lite annorlunda än vad den fortfarande är idag, helt enkelt. MI6 är alltså den utrikes, eller utrikesunderrättelsetjänsten då. Det är de här gamla kolonialväldesgubbarna som håller på i vanlig ordning. Vi har redovisat dem, det här är Stevenson och Donovan och hela gänget där. Och ja, den situationen går ju liksom inte att göra någonting åt. Det har ju varit som det har varit, och det går inte att sudda bort i böckerna, så att säga. Det är bara så. Och det i sin tur kommer ju ge en annan bild av en rad olika historiska utvecklingsförlopp när väl folk börjar ta till sig den informationen. Och ja, som av en händelse, den offentliga upplåningen i USA är ju som sagt känd. Nu är den även känd i England. Och det är lite märkliga i det här, det är ju någonstans att det är corona som skapar det här då. Och vi alla som har en väldigt rudimentär, i alla fall en rudimentär förståelse för hur det här systemet fungerar mekaniskt, vet att det är så att det finns ett tillväxtkrav på grund av betalningsmedelsprincipvärden och att det är en enskilt kontrollerad räntebelastad skuld och systemet är skuldmättat. Det är bara så. Och sen kan de sprattla bäst de vill vidare. Det kommer inte att hjälpa alls. Vi har också naturligtvis de här återkommande grejerna med datorer och SolarWind och så vidare. Och det kan man ju tycka är mycket sådär, ja, invecklat och tjatigt och så vidare, men det är lite halvroligt sådär. Och sen kommer de här ryska in då med sin gamla smärsch, och det var alltså kontraspionage, det ryska kontraspionage, som det här som Vladimir Putin uttalar sig om häromdagen. Och ja, det här sitter ihop jättebra sådär, och det är väl den historiska aspekten på det här, den är ju den vi har, så att säga, redovisat då ett antal gånger, och hur det här sitter ihop i botten med Bank of England och Montague Norman Ring och så vidare, och hur det här sitter ihop med nationalsocialistiska Tysklands finansiering och framväxt. Och det finns en alltså, och Söderbankerna och Hambrobankerna och så vidare, det är finansieringen av Himmler och ja, muterna då till Himmler ska jag väl säga också då. Och ja, det är som sagt, det är bara att köra den här föreläsningen igen om ni inte. Det är som sagt, det blir långa mys som vi ska sitta och dra det där varje gång. Så det, men som sagt, det finns bara att söka på karlnorberg.se. Ta de namn ni uppfattar som återkommande, titta på dem, jämför dem. Och ofta finns det många artiklar, så det är, ja, så att säga, ni får bygga ert eget nät i den delen. Så är det en sammanfattande artikel, det blir alla de där artiklarna ihop, och det blir för stort liksom. Det går inte, det är inte greppbart. Och det är väl inte sådär jättemycket egentligen att tillägga, det är alltså samma gubbar och ja, det är samma gamla lilla gäng, och det finns runt Thulehuset och så vidare. Och ja, och nu kommer man alltså ut från rysk sida, och det tog, som vi tog upp i onsdags här angående smärs, alltså det
var det ryska kontraspionaget, det som alltså är bovgänget i de tidiga Bond-filmerna. De heter också Smash, som av en händelse. Och ryssarna skulle vara så stolta över att det hade faktiskt inte blivit några inbördesuppror i Sovjetunionen på grund av Smärs verksamhet. Det tror fan att Hollywood och imperiet var sura på det här. Ja, men det är samma gäng, och framförallt så är det inte bara Hollywood och brittiska imperiet, utan det framförallt finns en del andra också, typ svenska intressen som är inblandade i det här. Det är såklart dags för Navalny, och numera har ni då Navalny tillmätts egenskapen megalomanisk, och det kan man väl snudd på tycka. Jag skulle kanske hellre översätta till att han är enormt pressad och vet att tåget lämnar stationen, och han står med byxorna vid anklarna och hinner inte springa i kapp, helt enkelt. Tur är då att han inte har sina kalsonger på sig längre, som då den ryska superhemliga smärsiska giftmördargruppen la ner Novichoki i hans kalsonger. Det var därför han blev Novichok förgiftat, hävdar ju Navalny själv. Och jag vet inte längre om syftet med det ens kan misstas för att vara någonting annat än att förlöjliga sig själv. Sådana opinionsbildningsmässiga självmål är det svårt att göra med uppsåt att göra det omvända. Det är svårt att tro faktiskt. Det måste vi säga. Och en annan detalj är väl att Sverige, Tyskland och Frankrike, de tre länder vars laboratorier oberoende av varandra har slagit fast att Navalny förgiftades av det sovjettillverkade nervgiftet Novichok i augusti i år. Ja, och det ledde till att EU införde sanktioner mot Ryssland. Ja, det är ju som det är, kort sagt. Och det är inte så mycket att be för. Det är svårt att inte sitta och inte bli berörd eller få intrycket av att nu har det inte så långt kvar, helt enkelt. Och naturligtvis en svensk, finns alltid en svensk inblandad, och vi har den här OneCoin-historien som de försökte blanda in mig faktiskt i det där, att jag skulle driva på för det här. Jag tyckte det verkade lite lätt oseriöst. Det visar sig vara rätt oseriöst. Amerikanska myndigheter anser att man har snillat undan ungefär 150 miljarder dollar. Det verkar ju rätt mycket pengar faktiskt. Ja, men nu lär ju inte påföljderna bli ringa heller för de inblandade. Och den här svensken då som är med i det här, han när det väl börjar blåsa snålt så tänker han sjunga, och han tänker förmodligen även skriva en del extra toner. Han tänker författa en del också. Så är det. Han tänker helt enkelt komponera lite då, som man säger. Ja, svenskt så det förslår, girigt i alla lägen och ingenting annat. Det är så att Rudy Giuliani säger att det kommer stora klarlägganden och informationssläpp närmsta dygnet här gällande röstningsmaskiner i Georgia. Och nu när det gäller opinionsbildningen så är det alltså inte läge att komma med halvkvädna sanningar eller bluffa, helt enkelt. Det går inte nu. Nu måste det finnas. Och nu kommer naturligtvis en stormflod med sånt här att komma på en enormt bred front. Där man håller linjen hela tiden. I trycket alltså. Eller trycket i linjen hela tiden då. Och det är uppenbart. Det finns ju så att säga redan uttalat av Steve Bannon i någon radio intervju häromdagen. Och det är bara så. Det kommer inte att bli på något annat sätt. SCB krävs på miljarder i Tyskland. Ja. Återigen, det är vad det är. Och man kan väl nästan på något vis
tänka sig att det som YouTube och Facebook gör nu, det är ju liksom att skjuta sig själv i fötterna när de håller på med de här censurhistorierna med avseende på de, så att säga, ja, rättsprocesser som har startats i USA angående just det. Det verkar ju lite så där helt enkelt. Ja, som sagt, man får väl tänka sig att de också förstår att ibland är det bra att spela boll. Och det har de nog gjort, börjat göra i en större omfattning. När den svenska ikondöden drar till här och Leif GV sitter och åker på en tusenlapp på någon bild där och som Bingo Remer har gjort. Och den vill inte GV vara med på helt enkelt. Han blev jättearg. Framställd som en girbuk. Ja, jag är väl ingen stor beundrare av Bingo Remer sådär, alltså, kan jag inte säga. Och även om jag har haft det med att göra sådär så. Men ja, eller kanske just därför. Men ändå, alltså. Det här är ju liksom en rätt så hyfsad utförsäljning av Leif G.V. Perssons moraliska koncept. Det är liksom ingen som missar det där, va? Hade Bingo Remer varit ännu lite mer elak så hade han väl sagt, men Leif, du kan ju få en hacka. Ja, och här förleden så användes Leif som dragplåster i finansiella sammanhang. På börsintroduktioner som har gått helt åt helvete. Och nu kom Bingo Remer med en tusenlapp kopplad till Leif G.W. Persson då på bild. Jaha. Det är svårt att värja sig från intrycket att det här är någonting som pågår i en längre sekvens. Temat återkommer hela tiden. Det är det vi, de här cirklarna vävs ihop till en. De här olika utvecklingsriktningarna konvergerar allt mer. Det råder en obestridlighet i det helt enkelt. Vi kan ju säga att Steve Bannon är en rätt bra strategisk kraft, och det har vi sagt så länge vi håller på med de här filmerna och långt innan dess. Faktiskt, det är någonstans så att någon måste sköta tänkandet, och vi har otroligt svårt att se att han inte är, så att säga, en av huvudkonstruktörerna bakom det här. Och han redovisar då hur han ser på utvecklingen just nu. Och han låter väl ungefär som han hade lyssnat på Mysen. Det tror jag inte han gjort. Tråkigt nog, även om jag känner nog folk som känner honom faktiskt sådär, så tror jag inte han, det står så gott om tid tror jag inte han har. Nej. Men man vet ju aldrig här i Sverige med någonting egentligen. För den djupa staten är ju osedvanligt djup här, om man säger så. Det kan man väl säga i alla fall. Och ja, han klarar ut rågångarna i den amerikanska valutvecklingen för att bekämpa den djupa staten i USA. Han håller sig fortfarande lite grann på mest på bogen att det är Kina. Alltså, det är Kina och kommunistiska och där som har varit. Men det går ju liksom inte att ta för stora steg. När folk inte ens förstår att det har varit valfusk, då måste man ju börja peka på någon som är, så att säga, har motiv för att göra det här. Och då är det lätt att ta då Kina. Och Kina är ju sant i och för sig, men inte riktigt, för det är den djupa staten i Kina och så vidare. Det är den djupa staten i Ryssland som stökar i de här sammanhangen. Och det är ju hela grundkonceptet är ju att man, så att säga, inom varje stat där den djupa staten finns, eller varje land där den djupa staten finns etablerad, så ser man ju till att upprätthålla efterfrågan genom en yttre hotbild, till exempel på militärindustri och så vidare. Så här. Och ja, det blir ju så att säga, man skapar marknader, det är lite glasmästarens barn helt enkelt, över det där. Ungarna får rusa ut på nätet och knacka rutor liksom, så efterfrågan på nya glasrutor upprätthålls. Och ja, trevligt moraliskt, men så jävla svenskt så det liknar ingenting. Och ja, det är Donald Trump, han håller fanan högt.
Han tänker inte ge sig, och varför skulle han? Det har inte förekommit en sån här valfusk, eller ett sånt här valfusk i den moderna människans historia. Det är inte ens nära. Och ja, det är klart att det blir ju försök då härifrån att man måste säga inför mera coronarestriktioner. Det kommer naturligtvis att gå lite trögt med den saken allt efterhand nu då. Och som sagt, en enkel fråga är naturligtvis om man kan kallas vaccinmotståndare om man anser att alla som vill vaccinera sig bör få göra det. Är man väl ingen vaccinmotståndare? Får vi göra vaccinera sig så mycket de vill? Mm. Och då är de ju dessutom säkra mot smittan då. Mm. Och sen kan de som inte vill vaccinera sig få dö i goda ro. Om man nu blir så sjuk som man dör. Det kan inte vara något problem med det, tycker jag. Faktiskt. Och ja, det går ju att konstruera en del argument mot det där, men det är ju inte mycket mer än ja, rätt så löjliga konstruktioner då. Och det är ju lite sådär ja, speciellt nu när det redovisas att man ska kunna utse då speciella, ska vi kalla det för tjänstemän i olika sammanhang. Och det finns en antal människor som har medverkat till olika eller i olika utredningssammanhang. När det gäller till exempel Russiagate och så vidare. Så de här människorna kan ju i det här läget så att säga, de är rätt duktiga på korstabileringen. De vet alltså var, vilket, alltså var någonstans, vilken punkt så ska man ta fäste då för att relativt en annan punkt kunna mäta ut en tredje. Så. Det är sådana människor som är duktiga på sånt. Och ja, det kommer vara naturligtvis rätt så intressant. Och man kan ju säga så här att det här inte skulle vara förberett och att det här valet har spelats ut precis som det har gjort. Med mindre än att det har varit menat så här. Det verkar helt otroligt alltså. Helt otroligt. Det är ju liksom, det är ju som man själva säger, eller Steve Bannon själv säger att jo men det här är ju flera års arbete och vi måste göra det på 2 veckor nu. Mm, bara det liksom. Men han skrev första exekutivorden 17, han visste att det skulle bli valfusk tydligen. Ja, det gjorde han. Ja. Han skrev den andra exekutivorden i november 18. Och han snodde Eriksson november 19. Det vill säga han hade koll på telekominfrastrukturen där. Och det fanns inte tid då för den djupa staten att vidta motåtgärder. Det var för kort. Så tidigt som möjligt men ändå inte för sent. Ja, det här är genomtänkt. Helt säkert är det så. Och ja, det här när han tänker då utse individer i ja, nyckelpositioner då just nu. Det är ju inte så att han har kommit på det här den här veckan och ska ut med platsannonsen. Det är ju, alltså, varje sån position, den är ju liksom förberedd för att. Ja, och det finns en person som ska dit. Det innebär ju att, och det här har man ju inte kommit på. Nu var det val helt plötsligt och nu kommer jag på att jag måste göra så här. Nej, det var inte så heller. Det är ju lång tid innan alltså. Lång, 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 lång tid. Och det måste man faktiskt komma ihåg. Men jag fattar också då att vi kan inte, ja, vad ska jag säga, begära då att man alltså sitter och redovisar. Alltså, är inte opinionsbildningen, eller klimatet, opinionsbildningsklimatet moget för den typen av uppgifter? Här spelar det ingen roll, för vi kommer inte längre ner än var vi befinner oss. Vi befinner oss i kärnan. Så, det finns liksom ingenting att be för så mycket. Och det är väl lite sådär halvbra och halvdåligt. Men det är ju precis som jag säger. Alltså, vi har ju pratat om det här att den kinesiska djupa staten, det har ju vi pratat om en halv evighet. Och
tagit upp då, ja, olika personer i de här sammanhangen, Jack Ma och med Neil Chen och så vidare. Det är en hel skock, och det är naturligtvis en jävla skock med avseende på hur stort det här landet är och den befolkning som finns då, och avseende på omslutningen på ekonomin inte minst. Och det är väl en sån sak som att det måste också in i en tillräcklig omfattning i huvudmänniskor, och det är i alla fall då. Och det här sitter ju jättehårt ihop med ABB och Ericsson och de här grejerna, och vilket vi ska ta ett exempel på strax här. Och det är helt, för många av er nu så är det ju liksom helt givet att det är ju naturligtvis så liksom, och den här, ja, ambassadören beter sig som han gör, och ni ska inte lägga er i några angelägenheter, upprepar han flera gånger. Och vi vet ju eller hur kineser Peking uttalar sig den senaste tiden, svårigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter och så vidare. Men det här börjar ju liksom sätta sig här ordentligt. Men det är ju så sagt för att det är ju, ja, våra kära globalister som sitter och åker dit och hämtar labb och beter sig utan tillstånd eller någonting, och bygger utan tillstånd, alltså, och så vidare. Det är samma våra globalister som äger AstraZeneca, det är samma våra svenska globalister som äger ABB, det är samma, eller kontrollerar ABB, som kontrollerar Ericsson, som, och så vidare. Det är bara så alltså. Och ja, det är ju, vi kommer alltså inte, vi kan ju köra fullt ut, va? Och ja, vårt genomslag i USA, det börjar ju visserligen kanske bli lite större än vad det har varit då. Men som sagt, det behöver inte vi oroa oss för så mycket för. Och lite komiskt, Expressen, dansk minister, vädjade Sverige, förstör inte julen. Vilka jul då, undrar man ju då så naturligtvis. Det är ju, ja, ett väldigt märkligt uttalande helt enkelt. Och det säger väl ungefär vad det säger. Vi befinner oss där vi befinner oss, och under Estonia så ligger det lera, och i Estonias skrov så finns det hål. De fanns inte där från början, de finns där nu. Och som sagt, upp ur de här hålen, där kommer ljuset från verkligheten att komma också. Helt jättegaranterat är det så. Det är dags för handbollslaget CVH att sponsras av Huawei. Med hänsyn taget till den mediala insats som har gjort för att förklara hur dåliga och farliga Huawei är, så är det där inget styrketecken för den djupa staten när det publiceras i SvD att då CVH ska sponsras av Huawei. Vi, ja, kan väl säga att Venezuela kommer ju tillbaka i all oändlighet, höll jag på att säga. Det är ju, och nu är det då oljearbetarfacket som är i fartet, och det här stora oljebolaget som finns där då, som är rätt så intensivt sammankopplat med Nynäs Petroleum, som är fortfarande under rekonstruktion tror jag. Och ja, det där kan ni läsa om på min och andras Facebook-sidor, och kanske framförallt på bloggen då, karlnorberg.se. Det är helt enkelt inte mycket att diskutera om. Vem fan det är som har bestämt i Venezuela, och vem som har hand om telekominfrastrukturen är inte heller någon diskussion om i Venezuela, eller någonting annat är just inte heller så mycket att diskutera om i Venezuela. Det är samma gamla vanliga hela tiden. De är visserligen med hela tiden överallt och ser ut att vara inblandade, men de är inte det. Sen åker de fast för, ja, mutor och så vidare och moraliska tvivelaktigheter gång efter gång efter gång, och har gjort det länge som helst, men nej, nej, det är bara lite missförstånd. Allting är det. Och Donald Trump, han har börjat frige. Han börjar naturligtvis med Blackwater-soldater. Och då skriker naturligtvis motståndarsidan rakt ut. Ja.
Man skulle kunna tänka sig att det finns en anledning till att han har gjort det. Faktiskt. De kanske har något att berätta. Det kanske handlar om information. Erik Prins. Bakom Blackwater alltså. Han har ju haft mycket kontakt med Trump. Skulle någon ha kunnat tänkt till här kanske, eller? Så skulle det kunna vara, va? Och ja, men så fortsätter ju allt det här i, ja, inom all överskådlig tid. För det här är ju, så att säga, det går inte att överskåda den här korruptionen. Vi har ju ingen aning om hur stor den är. Vi vet ju bara att den är större än vad vi tror. Det vet vi i alla fall. Vi känner inte till all. Det är helt säkert. Så den är alltså större än vad vi tror. Och Maxine Waters, hon är ju lika duktig som hon alltid är. Och återigen, det är frågan om det här inte handlar om att vända demokrater mot demokraterna. Det måste vara så att när Donald Trump tar upp det här med, eller det tar inte han upp egentligen, men man det är antal republikaner som inte följer, så att säga, partilinjen när det gäller det här med valen i de här swing statesen, då kan man väl säga så här, och det beror ju på att de är mutade alltså. Det är ju liksom vad som gäller då, de är korrumperade. Men då kan man säga så här också, att det härskar genom söndring funkar ju åt båda håll. Och att de inte skulle ha lyckats korrumpera en enda demokrat för att verka för det större goda, eller korrumpera då, rikta upp en, ge liksom strafflindring eller åtalseftergifter om det spelas med i spelet. De inte skulle lyckas med det på en enda position. Medvetna om att de faktiskt gör vad som är rätt då, de inblandade parterna, för att komma till rätta med de här beteendena som har förevarit nu. Att inte någonstans har, ja, men det tror vi inte på. Nej, så är det helt enkelt inte. De har lyckats. I en eller annan omfattning så har de lyckats med det. Det är helt säkert. Och vi vet naturligtvis inte hur mycket det är. Det har vi ingen aning om. Men vi vet att de har lyckats i någon omfattning och att de har försökt. Alltså, varför skulle de inte försöka? Det är deras jobb. Ja, men om man nu säger att det går bra med Durhams undersökningar, det innebär ju att åtminstone han måste ju ha en och annan, ska vi kalla det för, hållhake då. Fast i, så att säga, en positiv rättslig mening i det här. Nu samarbetar du eller så, det vill säga det oemotståndliga erbjudandet kommer där. Och det är inte svårare än så. Det känns lite somrigt nästan i själen ibland när man ser hur det här utvecklas. Och det är jättebra. Och nu har då naturligtvis den här pandemin då nått Antarktis, alltså Antarktis. Och återigen, det är, går långt tillbaka det här, och det är mycket intressant det här med drottning Mauds land. Om man sätter då när, så att säga, den annekteringen, eller vad man ska kalla den för, då gjordes av Norge i förhållande till när invasionen av Tyskland och vad som senare tog vid med avseende på det. Och det var väl snudd på att det här Schwabenland, som fartyget hette, som tyskarna seglade ner med dit första gången då. Ja, hur det nu var med den saken. Bara det var ju liksom lite märkligt. Men i alla fall då, det känns ju som att det här var ju planerat av någon. Och det måste vara någon som har samarbetstrådar eller samarbetskanaler in i både Norge och Tyskland då. Vem månde det nu var då kanske? Ja, och så vidare. Det är ju samma gamla gäng. Alltså det är inte mer. Och så, ja, det är bara hit 19. Det är ju Linda Anfeldt, Ternberg och så vidare och så vidare. Ja, men det här klarar ni av att googla själva nu. Det är liksom, och ja, helt enkelt. Nu är pandemin på
Antarktis alltså. Ja. Och då kommer ju de här olika stationerna upp. Varför ligger de där och vad gör de för någonting? Vad pysslar de med? Och va? Forskar de på virus? Antarktis. Jaha. Jaha, ja, ja. Med tanke på hur det kom dit alltså. Mm. Och vilka är det som håller till där då? Ja, och så vidare. Vem är det som finansierar de här forskningsinstituten då? Ja, som sagt. Internet glömmer inte på det sättet. Och det är ju bra för oss faktiskt. Vi behöver bara komma ihåg vad det är. Vi ska komma ihåg så kan vi så att säga hitta faktauppgifterna på 0 sekunder. Det är väl inte så tokigt. WHO erkänner att PCR-testen är helt värdelös, vilket gör att hela covid-19 är helt intellektuellt värdelös med andra ord. Det är inte mer än så. Ja, vi vet att det är det, men vi kan inte testa fram det, eller ja, vi vet inte vad det är. Vi har inte isolerat, ja, men det där är jättedumt alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det är så typiskt svenskt då, man säger då. Det är väl närmast det som är grejen. Och det är väl tråkigt kanske att Tsinghua universitetet School of Economics and Management list of advisory board members har jag lagt upp på min tidslinje. Och ja, man behöver väl inte så mycket mer än så kanske. Man vill ha en ungefärlig uppfattning om vad... Det är ungefär som London Schools of Economics. Eller som Stockholmsskolan, kanske. Ja, ja. Det är vad det är. Alibaba, ja. Är det. Och det är väl... jag vet inte. Som sagt, ni fattar ju det här nu. Och... vi ligger för, de andra ska i kapp liksom lite grann här nu. Och, ja, de tror att kineser är många och gula och så likadana ut och ja, så. De måste ha lite mer nyanserad bild på det där helt enkelt. Det finns naturligtvis, ja, en rad olika människor i Kina. Helt enkelt. Av olika moralisk kaliber. Sen kan man väl säga så här också. Den där strukturen, alltså den djupa staten i Kina, den motverkar man inte utan att ha väldigt god kännedom om vad det är för någonting som man ger sig på och angriper. Det är helt säkert. Då blir den här motverkan ganska kortvarig. Helt säkert är det så. Men det fanns en anledning till att Xi gjorde sig till chef först för PLA, alltså People's Liberation Army, och sen för så att säga, polisväsendet också. Det gjorde han noga. Och några är ju uppenbarligen som blir utsatta för utrensning i det här. Och som sagt, han sparkar 300 000 militärer på ett bräde. Ja. Då var det de 300 000 bra han sparkade då alltså. Då var det bara dåliga kvar. Okej. Okay. Mm. Det kan ju vara så det uppfattas av en svensk, möjligen kanske. Vad vet jag. Och ja, vår svenska folksjäl står nu inför den sista julen i den här valutaregimens opinionsbildningsfolla. Och det är ju rätt skönt. Det kommer att bli bra. Det kommer bli en fröjdfull jul. Det är vi säkra på. Det kommer säkert kunna bli en hel del lidande också. Absolut. Det tvivlar vi inte på. Men i det stora hela så kommer det här att bli positivt. Det kommer bli jättepositivt till och med. Och ni märker ju själva hur lätt ni har att förhålla er retoriskt till olika, ja, sådana här systemkramarfasoner och så vidare.
på hela taget kan de ju inte särskilt mycket. De kan liksom inte ens namnet på statsledare och såna här grejer och kan alltså naturligtvis så mycket mindre om vilka utvecklingsförlopp och händelseförlopp eller flöden som äger rum i samtiden. Det är det som inte... Och varför då? Så att säga. Vad är den möjliga utvecklingsriktningen? Vad är det långsiktiga målet med det här till exempel? Relativt vad som händer då i ett annat eller ur ett annat perspektiv i samma sekvens tidsmässigt då. Och det är, ja, ni är bäst på planeten i så motto. Och vi ser nu hur det här börjar så att säga, gå ihop sig. Och om ni då tittar på den här skolan då, deras handelshögskola eller vad fan vi ska kalla den för, då är det väl så helt enkelt att ja, man kan säga så här, om den där strukturen existerar och de här människorna känner varann och om de samverkar för sin enskilda nytta skull. Och några har så att säga preferensaktier i röstningarna. Ja, då är det ju som det är. Det är helt säkert. Men det sagt så har jag svårt att tro att det blir något mys imorgon. Men man vet ju aldrig. Då blir det juldag nästa gång. Och ni ska som vanligt ha ett stort tack för att ni följer kanalen. Be era vänner, prenumerera. Sprider och delar information, att ni stödjer oss på Swish och Patreon med gåvor och bidrag, och vi är jättetacksamma för det, och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. och som sagt, för det är bara en utveckling hos individen som kan skapa en utveckling hos befolkningen som kan förändra samhället. Det är så att kan inte individen utvecklas, då kan inte samhället utvecklas heller. Och ja, med det, mitt härskap, så får vi väl önska varandra en riktigt god jul. Och det här är första gången på, inte vet jag, men typ hur länge som helst, som jag tycker faktiskt det här ska bli riktigt roligt med jul. Jag ser fram emot att följa nyhetslöderna. Och som sagt, det var 25-26 var den här målningen. Berörande, och när man korsar det här träsket i Delaware och eller Rubiconfloden, och det kan ju som sagt även gälla då information det här, och det har ju utlovats en del informationsflöden. Man kan väl säga att Durham skulle kunna eventuellt kunna sätta P för en hel del om man inte har legat på latsidan. Det kan nog bli rätt intressanta grejer där. Ja, kära vänner, tack så mycket för idag, och så hörs vi väl på fredag, hoppas jag. God jul!